Idag ska jag pranka min kära mamma. Jag ska gömma mig i mamma och pappas kylskåp. Med den här masken på mig. Och ser så här då. Redo. På med masken. Hur rädd blev du på en skala från 1 till 10? Oh, jag blev, nej men jag tänkte, jag fattar inte vad någon, men jag tänkte det kanske är någon kar som har kommit hit. Vadå? Någon äcklig kar som ska... Men blev du rädd? Ja. Här kommer alltså Sara och Hanna. Hallå. Hej. Hej, hej. Kul att vara här. Hela familjen Montazami stinker på att sjunga. Runt gård och stuva kring.